Här ligger man som en jävla överslag. Titta på honom. Ja, det är nationalsången, det är nationalsången. Res på dig, res på dig. Nu ska du sjunga oss. Du kan... Jaha, nu är det på igen. Kolla då, Sveriges flagga, vet du. Fy fan vad rasistiskt. Fy fan vad rasistiskt. Hur kan man ställa upp i media det där? Den fula, äckliga flaggan. Fy fan, svänga. Ja, fy fan. Detta land, alltså. Dessa land. Nu får man inte ens kalla bruna bönor och flösk bruna bönor längre. Det kan vara någon som du... förintar, tänkte jag säga. Jag hittar inte ordet. Förnärmad. Känner sig människohatad. Av alla oss svenskar. Om du käkar bruna bönor och flösk. Jag ska tala om en sak för dig. Jag är faktiskt uppfödd. Uppfödd? Upplärd. Uppmatad. Jag är uppmatad med bruna bönor och fläsk. Säg inte fläsk, det är någon som kan känna sig fet. Eller om du känner dig fet så du känner dig förnärmare. Gud vad jobbigt, fan, vad får man säga i dagens läge? Dagens land, dagens samhälle. Får man säga att man mår bra eller? Eller kan ju någon som mår dåligt ta åt sig och må sämre? Hur fan, hur ska man leva utan att någon ska känna sig kränkt? Ja, jag vet inte. Jag odlar ju tomater på balkongen. Tänk om någon som inte hade råd att köpa ett tomatfrö känns så kränkt då. Och kanske inte får dela det på Facebook. Hur fan är jag som ville lägga ut en selfie med den där gröna tomater som aldrig röda för den delen skull. Det är aldrig röda. Kan bli bara för kallt. Ja, men nu ska jag titta på fotboll här då. Jag kan tyvärr inte säga vilka land det är. Rör sig mellan, för det kan ju låta rasistiskt. Vi hörs då. Hej.